Har du hört uttrycket ensam är stark? Om man ska få någonting gjort så är det bäst att göra det själv. Kanske själv är bäste dräng. Kanske har du tänkt så någon gång att orka delegera, orka blanda in någon annan. Det går fortare om jag bara gör det själv. Och sen försöker vi driva företag eller driva skola eller rädda planeten från klimatkrisen. Och så märker vi snabbt att men det här kanske är lite jobbigt att göra på egen hand. Så någonstans så får vi välja. Antingen så är vi ensamma eller så är vi starkare tillsammans. I den här föreläsningen så kommer du få 8 principer för hållbara och framgångsrika samarbeten. Oavsett vad det är för samarbeten som berör dig. Om det är UF-företag eller arbetslag med lärare eller större samarbeten, skolor, samarbeten mellan skolor. Vad vet jag? Innan du får de här 8 principerna ska du få ett litet intro. Varför är det här viktigt? Och varför ens fokusera på samarbetet och team och sånt? Varför inte bara köra själv? Jag kan väl bara förändra mina beteenden och allting är väl ändå en fråga om min egna insats eller så. Ja, men även din insats och ditt beteende påverkas av en miljö. Om jag ställer den här frågan. Hur ofta brukar du dricka öl på gymmet? Det kanske inte är så vanligt. Brukar du göra burpees på krogen? Nej, misstänkte det. För vårt beteende det påverkas väldigt mycket av våra sammanhang. Så det räcker inte med att bara tänka att man ska fixa allting själv. Utan man kan behöva investera lite tid och energi i miljön runt omkring sig. Om man är lärare så är det väldigt vettigt att lägga sin tid på samarbete med andra lärare. För då vet vi också att studenter lär sig bättre enligt forskaren Helen Timperley. Men det är inte alltid så lätt att ta det perspektivet. För det är ju lätt att man fastnar i tanken att det här är en problematisk kollega eller det här handlar om mig. Det jag kommer att argumentera för idag i den här föreläsningen det är att det som ser ut att vara ett problem med en person oftast är ett problem med en situation. Att det är lätt att tänka på den där personen som dricker öl på gymmet. Men vi glömmer bort vad det är för normer och regler och spelregler som vi har satt upp på det där gymmet. Och även om du kanske tänker att nej men vadå, det är personlighet en jätteviktig del. Ja, men då kan du tänka så här att den delen är ju den delen du inte kan påverka. Alltså, vi kanske inte ska längta efter det här mirakulösa medicinen där vi kan bota kollegor som är knepiga, utan den delen som vi kan påverka är våra beteenden som påverkas av våra miljöer. Så oavsett vad du tänker i procent av vad som påverkas av miljö och vad som påverkas av en individ så är ju miljön den delen vi faktiskt rår på. Och då behöver vi en modell som hjälper oss att förstå bra samarbeten och vad som gör att en grupp överlever och samarbetar väl. Då går vi till Elinor Ostrom. Elinor Ostrom fick ekonomipriset 2009 till Alfred Nobels minne som första kvinna. För hon upptäckte vad som gör att stora grupper kan samarbeta. De kan bota egoisterna, de här solospelarna och se till så att man faktiskt samsas om stora naturresurser. Alltså vi pratar väldigt stora grupper här. Det kan vara liksom tusentals fiskare i Filippinerna som samsas om naturresurser. Eller japanska bönder som ska samsas om skog eller olika former av jordbruksarealer eller liknande. Och eftersom den här planeten har det lite kinkigt och vi har en klimatkris där vi behöver samsas om naturresurser och vi behöver se till så att inte några egoister gör slut på de här naturresurserna liksom, nu, utan se till så att de faktiskt finns kvar, att vi bjuder på dem till nästa generation, så tyckte man att men ditt arbete här, Ostrom, det är ju verkligen värt ett sånt här ekonomipris. Och vad var det hon hittade då? Vad var det som var den liksom nödvändiga komponenten för att en grupps samarbete ska
hålla över lång tid, att vi ska samsas om de här naturresurserna över lång tid och se till så att de inte tar slut? Jo, hon såg att så länge vi designar samarbetet efter 8 principer så håller det. Och det jag har gjort, det här är jag, Oskar Henriksson Wahlman. Det är jag och mitt team på Psykologifabriken. Så här ser väl de ut. Inte riktigt. Det vi har gjort är att vi har jämfört hennes 8 principer som är på en ganska stor nivå. Alltså vi pratar väldigt stora samarbeten här. Och så har vi jämfört de principerna med hundratals studier på organisationsnivå och teamnivå för att se, kan vi hitta en modell om samarbete som funkar både i liksom det lilla teamet, i arbetslaget, i UF-företaget, men kanske också på lite större nivå, hela skolan, och så kanske en ännu större nivå när vi ska liksom samarbeta mellan olika skolor och organisationer eller företag för att uppnå stora, svåra saker som att lösa klimatkrisen. För jag tycker att det finns något coolt i att ha en modell som funkar oavsett storlek, så vi kan röra oss mellan storlekar på grupper. Och det var så vi kom fram till 8 principer för hållbara och framgångsrika team. Vi sammanfattade det här i en bok som heter Ensam eller stark. Den vann pris, det är kul. Den här boken finns gratis att låna på någonting som heter bibliotek. Varm rekommendation. Och det vi kommer göra i den här föreläsningen är att gå igenom de här 8 principerna. Men för att göra det lite spännande så kommer jag inte avslöja alla principer på en gång, utan vi tar dem en efter en. En utmaning med en lista om 8, det är ju att det kan vara lite svårt att komma ihåg. Vet inte om du någon gång har försökt att komma ihåg en handlingslista när du ska handla i din matvarubutik, och så har du försökt att komma ihåg 8 saker. Lite knepigt så. Men då finns det faktiskt ett psykologiskt knep för att minnas flera saker. Och det är att minnas listan med hjälp av en historia. Så jag kommer dra de här 8 principerna med hjälp av Sagan om ringen. Så spoiler alert, jag kommer att spoila hela den här filmen eller mängden böckerna eller hur du nu än har tagit till er. Så du är varnad. Om du inte har sett eller läst Sagan om ringen så handlar det om en kort snubbe som heter Frodo som ska rädda en fantasyvärld som heter Midgård. Och där kommer vi in på den första principen. Vikten av ett specifikt mål. Och det är lätt att vi fastnar i visioner som kanske inte alltid är så specifika. Alltså vi kanske fastnar på den här nivån av rädda Midgård, klara klimatkrisen eller liknande. En utmaning med det här är att det ger inte all information vi behöver för att kunna agera på ett bra och synkat sätt. Så vi behöver spetsa till det där. Men hur ska vi faktiskt rädda Midgård? Om du hade sett eller läst Sagan om ringen kanske du har en känsla vad Frodo faktiskt gjorde för att rädda fantasyvärlden. Jo, han satte ju upp målet att förstöra den magiska ringen, kasta ner ringen i domedagsklyftan före 25 mars år 3019 i 3:e åldern. Så här långt tror jag inte att det är några frågetecken. Jag tror att du är med på vikten av tydliga mål. Det man kanske inte alltid tänker på, det är hur mycket mål påverkar våra beteenden. Alltså de här små sakerna som vi gör i vardagen. Jag menar, Frodo gjorde en massa saker för att ta sig till sitt domedagsberg. Det kunde ju vara att staka ut en rutt, äta en frukost, ibland en andra frukost, kanske ta sig förbi fiender utan att använda den här magiska ringen, för den är ohälsosam. Den är supercool, du blir osynlig, men du blir också korrumperad och lite skröplig i hyn. Men framförallt så är det ju att gå i riktning mot domedagsklyftan som är det centrala beteendet i den här sagan. Om du nu känner, hur kopplar jag det här till mina samarbeten och min verksamhet? Ja, men om vi tänker på
beteenden som vi gör, som tar oss mot visionen, som tar oss mot det specifika beteendet, kanske är att ha en hållbar arbetsmiljö enligt en vetenskaplig enkät, eller vad det nu är ni har satt upp, studentresultat eller säljresultat för företag. Men när vi bestämmer de här beteendena som vi tänker att det här är ju bra för oss, det här borde ju vi göra. Det är väldigt lätt att vi hamnar i floskler och vaga begrepp. Vi kanske säger att nu är det viktigt att vi är engagerade, eller nu ska vi verkligen ta i, eller nu ska vi vara drivna. Så vi kan behöva träna på att uttrycka oss riktigt konkret i specifika beteenden som vi kan göra för att ta oss till våra mål. Så om du tittar på den här listan, om du jämför de beteenden som är lite mer sådär specifika, du kan se dem hända, och två personer kan vara väldigt överens om det har skett på ett möte, så jämför dem med de påståenden här som är lite mer vaga, öppna för tolkning, vi kan få liksom olika bilder i huvudet om vad det faktiskt är för någonting. Försök att skilja dem åt. Titta lite på listan här. Håller du med mig om att det här är en så tydlig skillnad? Att vara en altruist, vara väldigt rak eller direkt, eller vara noggrann med sina egna gränssättningar, det skulle jag säga är ganska vagt. Vi kan ha olika åsikter om vad det är för någonting, men däremot berätta om en kollega som gjort ett bra jobb, det är väldigt konkret. Så händer det på mötet? Händer det inte på mötet? Ställa in en aktivitet. Ja, det skedde. Eller nej, det skedde inte. Det är ganska lätt att vara överens här. Och det är hit vi vill med det tydliga målet. Så den viktiga poängen med det specifika målet, det är att hitta de här väldigt tydliga beteendena som leder till målet. Ibland kan det vara så att man har fattat vikten av tydlig målsättning, men sen så gör man 10 mål eller 20 mål och så glömmer man att prioritera de här, och då kan det ju fortfarande vara så att vi bråkar eller inte kommer överens. För har vi olika mål, då är det väldigt lätt att vi gör den här lilla tankemissen, att vi tänker att det här är nog ett personproblem, ett personkemiproblem och inte en miljöfråga. I Sagan om ringen till exempel så har vi den här korta snubben som heter Frodo, han vill förstöra ringen, och sen så har vi en lång snubbe som heter Boromir. Han är också med på visionen att det är viktigt att rädda Midgård såklart, men han tycker att den här magiska ringen är cool, så han vill att de ska använda det här som ett vapen. Och då är det ju lätt att tänka att korta snubbar går inte ihop med långa snubbar. Vi har ett personkemiproblem. Det här är din personlighet, min personlighet. Men skrapar vi lite på ytan så ser vi att nej men grabbar, ni har inte snackat ihop er om målet. Ni har inte snackat ihop er om hur ni ska rädda Midgård. Så det som ser ut att vara ett problem med en person skulle jag säga är oftast problem med en situation. Och målsättning är en typisk sån situation som kan ställa till det. Om vi har ett tydligt mål blir det också lättare att sätta tydliga roller. Och det här kan vara väldigt viktigt utifrån många aspekter. Och känna att man gör ett bra jobb, känna att man bidrar till det övergripande målet och känna sig rättvist behandlad. Om du skulle fundera på hur mycket bidrar du till ditt team egentligen? Och så frågar jag så här, är det under genomsnittet, är det över genomsnittet, är det på genomsnittet? Om du tänker på ditt arbetslag eller din UF-förening eller någon samarbetskonstellation, så hur mycket bidrar du? Och då slår jag vad att om jag skulle göra en liten anonym enkät med resten av ditt gäng, då tror jag att det är få som skulle säga att de bidrar under genomsnittet. För
vi har ju väldigt mycket direkt kontakt med vår egen ansträngning. Och vi vet ju att vi är stressade eller är belastade. Men vi har inte 100% insyn i vad våra kollegor gör. Så det är lätt att känna att vi är de som anstränger oss mest. Och då finns det stor risk att vi känner oss orättvist behandlade och känner att nu är det jag som drar det tyngsta lasset. Så. Och hur motverkar vi det här då? Jo, genom tydliga mål och tydliga roller. Som vi har bestämt lite samman. Vad är det för beteenden som vi tycker är bra och önskvärda för att ta oss till vårt specifika mål som vi synkade kring och där vi har gjort en prioriteringslista mellan de målen vi ska nå. Mycket lättare då att prata om arbetsbelastning, prata om ersättning och allt vad det kan vara. Så de tydliga rollerna hjälper till att ge en bra grund för att prata arbetsbelastning och ersättning. Allt det här är lättare att göra om vi har ett inkluderande beslutsfattande. Lättare att sätta bra mål om vi har snackat ihop oss. Lättare att ha tydliga roller om vi har snackat ihop oss och om vi har inkluderat varandra i beslutsfattandet. Och en viktig poäng med att göra det här, det är också att vi ser att teamet blir smartare när vi lyssnar på varandra. Så teamets effektivitet är förutspås mindre av IQ och mer av hur mycket vi lyssnar på allas olika tankar. Och vad betyder det här? Ja, men det betyder alltså att den smartaste personen i gruppen kommer inte komma på bättre lösningar än vad hela gruppen kan göra när de samarbetar. Så även om du tycker att du har såklart bäst lösningar, bäst idéer, så finns det faktiskt en poäng att se till att lyssna på vad alla tycker och tänker i olika frågor. Och då kanske man känner sådär, och herregud, det här är ju väldigt långsamt och slött. Så ska vi lyssna på allas åsikter? Ja, men då kan vi tänka att inkluderande beslutsfattande är inte samma sak som konsensus. Så det kan vara så att du har mandat att fatta beslut i en viss fråga. Men du kan fortfarande ta input. Du kan säga, jag ska fatta det här beslutet, det här datumet. Kom gärna med era tankar till mig så att jag har lite bra underlag till mitt beslut. Det finns ingenting som säger att du måste göra som någon annan säger, men försök att lyssna in och försök att designa era samarbeten så att ni har möjlighet att ge input inför viktiga beslut. För då kan man se att ni också kan förebygga ohälsa och få en bättre hälsa på arbetet. Sen ska vi komma ihåg det här att inte ha för mycket långbänk och konsensus och diskutera allting till leda. För vi ska ju självklart påminna oss om CIAs sabotagemanual från andra världskriget. Där de sa att du kan sabotera en organisation genom tråkiga möten. Så du kan till exempel hålla tal, prata länge och ofta på möten. Hejda dig inte om du kommer på någon god anekdot. Eller om du någon gång stött på någon som vill gå tillbaka till tidigare fattade beslut och riva upp dem. Ja, men då får du akta dig. För då kan det vara så att ni är infiltrerade av en spion. Nej, så konsensus är inte samma sak som inkludering. Det går att lyssna på varandra även om man har tydliga beslutsmandat. I Sagan om ringen, då samlas de hos alverna. Det är väldigt gamla personer som av någon anledning lyckats behålla en slät hy. Men de har ju också blivit visa eftersom de har levt så länge. Så de är ju jättebra att bolla med när man har stora viktiga beslut. Som exempelvis, ska vi förstöra den här ringen eller inte? Vi har ju Frodo, han vill förstöra ringen. Och sen så har vi Boromir som ju vill använda ringen som ett vapen. Och vad som händer är att Boromir blir nedröstad. Det blir inte som Boromir vill, utan det blir Team Frodo och vi ska förstöra ringen. Gänget som får sin vilja igenom.
Och det här är ju fine. Ni vet, man har en beslutsprocess och så tycker alla men beslutsprocessen är toppen, den är tydlig. Jag fattar att jag inte fick min vilja igenom den här gången, men jag tycker ändå att jag blev nedröstad fair and square. Så bara, nu släpper vi det, jag backar förstås det här beslutet. Det var ju inte det som hände i Sagan om ringen, kan man säga. Och ni ska få se vilka stora problem det skapar senare i vår saga. Men förhoppningsvis så lyckas vi med det här. Vi lyckas med ett inkluderande beslutsfattande. Vi tar hand om allas åsikter och vi ser till att fördela mandat så att det är tydligt vem har mandat att fatta vilket beslut. Och fixar vi det här, vi har ett tydligt mål, vi har tydliga roller, vi har alla fått hjälpa till och ge vår input till antingen målen eller vägen till målen eller någonting med vår roll eller liknande. Då kan vi peppa varandra på vägen med hjälp av positiv feedback och inspiration från Super Mario. Jag vet inte om du minns det första Super Mario-spelet till 8-bits Nintendo från de här japanska spelskaparna. Kommer du ihåg hur många instruktioner det fanns i det här tv-spelet? Nej, just det. Det kanske inte var så många instruktioner. För vad de har förstått, det är ju att det är instruktionen som inte är så intressant, utan det är mer den positiva konsekvensen. Och tar vi ett valfritt beteende som vi vill se mer av, det här beteendet som leder till vårt mål och vår vision, vi kan kalla det här beteendet för B. Vi försöker att göra det väldigt konkret och specifikt så att två personer kan vara överens om vad det är för någonting. Så vet vi från över 100 år av psykologisk forskning att det här beteendet påverkas mest av alla hurrarop, intresserade följdfrågor, att någon uppskattar ens arbete. Allt det där som kommer efter B, det vi kan kalla för C, påverkar mycket, mycket mer än instruktioner, policy, dokument, lappar i kök om föräldrar som jobbar där eller inte. Allt det där som kommer före B, det vi skulle kunna kalla för A i den extremt pedagogiska ABC-modellen för beteendeförändring. Så vips så kan vi ta någonting som känns väldigt så abstrakt och stort och visionärt, men vi kan bryta ner det till ett specifikt mål, vi kan bryta ner det till ett specifikt beteende och sen så kan vi peppa varje steg längs vägen för att ta oss dit. Och det här har också en bra koppling till skola med att vi vill faktiskt peppa ansträngning och det specifika beteendet. För i en studie av professor Carol Dweck så får barn genomföra ett IQ-test och sen så får 2 olika grupper barn med 2 olika sorters feedback. Den ena gruppen får höra, gud vad bra att du klarade av det här IQ-testet. Du måste ju vara väldigt smart. Den andra gruppen får höra, gud vad bra att du klarade av det här IQ-testet. Du måste ju ansträngt dig, du måste ju ha jobbat på väldigt hårt här. Och sen får de ett erbjudande, vill du ha en lättare uppgift eller vill du ha en svårare uppgift? Vilken grupp barn tror du valde vilken uppgift? Om du har fel nu så är det inte för att du är dum utan för att du har läst för lite psykologi. För det de såg var att de barnen som hade fått komplimanger för att de var smarta, de valde den lättare uppgiften. Och hur kan det hänga ihop? Jo, men tänk om smart är lika med att lösa en uppgift. Vad är att misslyckas med en uppgift lika med? Just det, dum. Så vi vill inte riskera den där etiketten om vår personlighet eller våra egenskaper. Vi vill inte riskera den genom att göra någonting svårt eller utmanande. Då behåller vi hellre den här etiketten på oss själva. Men om vi uppmuntrar ansträngningen och peppar för beteende, då blir det inte lika kopplat till mig som person. Och jag kan säga att men mitt beteende, det kan ju skifta väldigt mycket givet en viss miljö. Det är inte bara en fråga om mig, utan det är en fråga om att jag hamnar i olika situationer. Ibland hamnar jag på gym och där är det lättare att jag tränar. Ibland hamnar jag på krogen och där är det lättare att jag dricker alkohol. Någon kanske nu känner att det här låter ju bra och intressant, men det låter ju väldigt mycket som djurträning eller som hundträning. Är det verkligen ett fräscht perspektiv i skolan? Ska vi hålla på så här? Och då tänker jag några saker. Dels så tänker jag att det
är fräschare än att tänka att människor är låsta statiska personer som inte kan förändra sitt beteende. Sen så tänker jag att vi människor är ju släkt med andra djur. Så vi delar ju vissa drag. Att säga, hundar gillar belöningar, vi gillar belöningar, barn gillar belöningar, vuxna kollegor gillar belöningar. Så varför inte peppa varandra till beteendeförändring? Sen så har vi människor någonting som andra djur inte har. Och det är ett språk där vi kan kommunicera med varandra och vara väldigt transparenta. Så det här behöver inte på något sätt vara manipulation, utan vi kan ju vara väldigt så öppna och fråga och så bara, vad går du igång på? Vad är liksom positiva konsekvenser för dig? Eller när kände du dig motiverad på jobbet? Man var nyfiken på vad en kollega eller studenter går igång på. Och då kan vi också se att det finns liksom mycket mer där i form av positiva konsekvenser än bara ett slappt bra jobbat eller en like eller liknande. Om du själv funderar så här på en situation du kände dig motiverad på jobbet, du kan bara ta någon sekund och tänk så här, men vad var egentligen en situation då du kände att men det här var någonting som gjorde mig motiverad. Tänk en sekund. Kan det vara så att din berättelse om en situation du känner dig motiverad kvalar in på någon av de 5 saker som professor Martin Seligman menar att alla vi människor vill komma i kontakt med på jobbet och på fritiden? Han menar att vi vill komma i kontakt med positiva känslor. Engagemang definierat som den här perfekta balansen mellan din egen färdighetsnivå och arbetsuppgiftens svårighetsgrad. Vi vill komma i kontakt med goda relationer. Vi vill känna mening och vi vill känna att vi presterar bra. Men tittar vi på de här sakerna, då är ju en positiv konsekvens mycket mer än bara ett bra jobbat. Utan då kan det vara att vi pratar med varandra. Så här, när kändes det bra på jobbet? När hade vi det härligt? När kände du dig engagerad på jobbet? När var det svårt? När var det frustrerande? Vilka relationer uppskattar du på jobbet eller i de här samarbetena? Vad är meningsfullt för dig? När känner du att du kan prestera bra? Och det kan vara ganska härligt att försöka komma i kontakt med så mycket positiva konsekvenser som möjligt. För om du jämför något tillfälle då du har fått negativ kritik med något tillfälle då du har fått positiv kritik. Var det så att den här liksom positiva kritiken fick samma vikt som den negativa kritiken? Eller är det som de flesta människor så kan det vara så att den negativa kritiken tog lite hårdare? Och då kan det vara så att vi behöver liksom kompensera för det där att negativ kritik tar så hårt med att liksom lassa på med ganska mycket positiv feedback. Så vi kan experimentera, hitta massa olika ingångar att komma i kontakt med positiva konsekvenser och positiv feedback. Och vi kan också använda den positiva feedbacken för att hantera problembeteenden. Komma åt sånt som vi inte vill se. Låt säga att du stör dig på saker hos kollegor eller i samarbeten eller liknande. Vi kan kalla den här sortens beteenden för godisbeteenden. Då kan det ju vara liksom lite tråkigt att bara fokusera på de där sakerna som liksom inte funkar. Och hade du gått till en psykolog med ett problembeteende som äter för mycket godis, då hade psykologen varit väldigt nyfiken på beteenden som är motsatta men positiva. Så i närvaro av sött så kanske vi pratar om fruktbeteenden. Så här, kan du äta frukt? Vilka frukter gillar du? Har du möjlighet att köpa frukt? Har du möjlighet att äta frukt med några kollegor eller liknande? Och sen så kan vi tänka att vi genom att uppmuntra de positiva beteendena så kan vi liksom tränga ut de negativa beteendena. För låt säga att ni gör 80% bra saker på jobbet och så gör ni 20% problematiska saker. Då kan ni antingen liksom öka de positiva beteendena eller så kan ni minska de negativa beteendena. Men det är ju samma slutmål, eller hur? Men all forskning visar att det är mycket trevligare och
enklare att stärka det som fungerar än att försöka göra sig av med det som inte fungerar. Och så länge beteendena är i motsatsförhållande till varandra, då kommer ju det positiva beteendet tränga undan det negativa beteendet. Så ju mer vi har av intresserade följdfrågor vid tillfällen då vi inte håller med varandra, det kan ju tränga ut att någon argumenterar hårt för sin sak. Ju mer vi har komma i tid-beteenden, desto mindre kommer vi ha av komma för sent-beteenden och så vidare. Så det behöver inte bara vara så glättigt och trivsamt med positiv feedback, utan det kan faktiskt leda till att vi peppar och uppmuntrar och växer alla de beteenden som vi vill ha mer av. Så vi vill ha positiv feedback på alla beteenden som leder mot våra mål. Den positiva feedbacken, den bygger också upp något som kallas psykologisk trygghet. För det är klart att det är önskvärt att vi bara kan liksom fokusera på de positiva beteendena och så tränger de ut problematiska beteenden. Men problematiska beteenden kommer ju dyka upp vare sig vi vill det eller inte. Och de problematiska beteenden, de dyker upp lite som svampar i skogen. Och ni vet liksom evolutionen med liksom ljus och näring och liknande gör ju att vissa saker växer till sig. Och samma sak är det ju med beteenden i en organisation. Att så här, du kanske försöker vara ett emotionellt stöd för en kollega och helt plötsligt så har du råkat uppmuntra skitsnack och du vet knappt vad det var som hände. ABC-modellen kan hjälpa oss att förstå även problematiska beteenden. Att det som får ljus och näring, det växer till sig. Och då gäller det att vi kan säga till tidigt när ett problembeteende dyker upp. Så om vi tänker en tillsägelsetrappa vill vi säga till så snällt och fort som möjligt och inte vänta tills problemen har väckt till sig. Om den första personen som kommer in med öl till gymmet, då kanske det är dags att vara så det där funkar inte riktigt här. Blir lite mer problematiskt om vi inte säger någonting och vi väntar och sen skäller vi ut personer något år senare. Så. Och vi kan förstå lite hur problematiskt det blir om vi tänker på Boromir som hindrar Frodo från att gå mot domedagsklyftan. Och då måste vi ju vara där och säga och det där är inte okej. Så den psykologiska tryggheten behöver vi för att kunna ge snälla tillsägelser så tidigt som möjligt. Och sen så kvarstår problemen så får vi ju självklart trappa upp tillsägelserna så får de bli skarpare och skarpare. Men ju tidigare vi börjar och ju snällare vi kan starta, desto mer kan vi undvika princip 6 om att förebygga och hantera konflikter. För när vi väl är här i en konflikt då är det väldigt lätt att göra det här tankemissen. Att vi tänker att men det här är ju ett personkemiproblem. Om jag bara hade botemedlet mot din konstiga personlighet då hade allting varit lugnt. Men jag skulle säga att det som ser ut att vara ett problem med en person är oftast ett problem med en situation. Och skrapar vi lite på ytan på en konflikt så märker vi att men det är förmodligen inte en personkemifråga i botten. Utan det kan vara så att vi har olika mål. Rollerna var konflikterande eller på kollisionskurs med varandra. Kanske inte blev inkluderade i ett visst beslut. Man var inte delaktig i beslutsfattandet. Kanske fick brist på uppföljning eller mycket positiv feedback. Eller så var det liksom något litet som vi inte tog tag i. Och så bara växte det till sig och så växte det till sig. Och då är det ju självklart så att vi får konflikter. Och tar vi det här grabbgänget i Sagan om ringen. De kommunicerar inte särskilt bra. Pratar inte med varandra. Reder inte ut de här sakerna. Och vet du vad som händer om ni har interna stridigheter? Jo, ni blir sårbara för ett yttre hot. Så in kommer orcherna. Och det hela slutar
i den tragiska händelsen att Boromir blir ihjälskjuten. Så ta det som en sedelärande läxa. Att försöka designa samarbetet efter de här principerna och försöka se liksom, vilka situationer skulle kunna orsaka skav och det som känns som personer, kemi, konflikter. Försök bygga bort dem så tidigt som möjligt. Ringens sällskap splittras. Det blir mindre team som ska försöka samordnas mot ett gemensamt större mål. Och då behöver vi princip 7 om autonomi. Frodo teamar upp med Gollum. Gollum är en rutinerad ringbärare, så han har både blivit korrumperad och fått ganska skröplig hy. Men han vet vägen till Domedagsberget där de ska förstöra ringen. Och det här miniteamet kan ju inte stämma av varenda steg med trollkarlen Gandalf, utan de måste ha självständighet och autonomi att jobba på i egen takt. Vi behöver ha tillit till våra medarbetare så att de kan vara självständiga. Vi behöver tillit till teamen så att de kan vara självständiga. Men det här är ju ingenting som sker i ett vakuum såklart. Vi kan inte bara börja första dagen och bara tillit, gör vad du vill. Utan vi bygger upp bra strukturer för att kunna ha tillit genom tydliga mål, tydliga roller, ett inkluderande beslutsfattande, insyn och positiv feedback och en psykologisk trygghet och en trygghet i att vi kan hantera konflikter. Och vi kan inte ha bara tillit och självständighet. Vi kan inte ha en massa arbetslag, team och gäng som helt kör sitt egna race. Utan vi behöver också en sista princip där vi samarbetar mellan grupperna för de stora, coola, gemensamma målen. Vad vi gör då är att vi tar alla principer en gång till på relationen mellan teamen. Vad menar jag med det? Jo, men tänk dig att det är viktigt med princip 1 om tydliga mål. Det är viktigt i ett team. Men hur får vi ihop 2 team? Jo, vi får ihop dem med tydliga mål. Det är viktigt med tydliga roller i ett team. Det är viktigt med tydliga roller mellan team. Det är viktigt med inkluderande beslutsfattande i ett team. Också mellan ett team. Och då ser vi att då kan vi bygga större och större samarbeten. Att arbetslag kan snacka upp sin skola, skolor kan börja samarbeta med andra skolor, vi kan börja tackla större och mer komplexa problem. Vi kanske helt plötsligt kan se till så att alla på den här planeten får leva i en altruistisk värld där vi bryr oss om varandra. Vi botar egoismen och det är ingen som bränner ut alla naturresurser för egen vinning nu, utan vi ser till så att planeten finns kvar för generationer och generationer efter. Vi kanske designar hela planeten efter 8 principer för ett hållbart samarbete. För vi vet att det inte finns ett fixt antal egoister eller knasbollar, utan mycket av vårt beteende kommer ifrån miljön. Så designar vi för ett gym eller designar vi för en krog spelar ju väldigt stor roll. Om det känns för stort så kan du bara börja i det lilla. Börja med teamet. Fundera på, finns det någon av de här principerna som känns mest relevant för dig, för de samarbeten som du är i? Och varför tycker du just den principen är viktigast? Fundera på det och se hur du kan nå längre och skapa större, coolare samarbeten tillsammans med andra. Tack så mycket för mig.